det er kul i dag, og i la, snoppe la, beis og korv og kjøtt. Jævla satan, jeg ser ut på tunge oppdrag. Snopp og mens, akta deg for lite flems, dans i dans i dans, beis! Åh, kom ni! Nei, vi vil ikke! Åh, ni måste legge opp en stor snopp, så jeg kan slå på den og... Og en snopp av sand. Ja, du flytta igjen nu, nu ska jag visa hur man slår en kuk. Ja. Det är bäst man siktar in sig. Och skaka. Ja. Nu. Får vi lägga hit så länge? Självfallet, knattjävlar. Kom ihåg att inte störa mig! Kan du inte... håll käften! Du, din jävel. Du. Då jag vet vad vi ska göra, kolla. Nu ska du dö din snopp. Du! Vad i helvete! Förstör! Ni ska hålla på och förstör er jävla idioter! Grubian, helvete! Vi försöker bara hjälpa dig, pungsacken. Du ska ni inte göra. Sätt dig där och håll käften! De här klämmorna ska nog få tyst på er. En till dig och en till dig! Nu är ni inte så coola längre, va? Skjut, killar! Skjut, jag blir så jävla förbannad! Varför blir det hans favoritdildo? Nåja. Här har vi låtsasdildon. Nu ska här vi jävlas. Här, ge den till den. Hur hör du, pungset? Jag hittar den här, din jävla idiot! Nu... passer. Nu ska jag slå. Och kom igen. Snoppen ska ner. Utsprut! Ja, nu kom... vad långt den flög! Jag är bäst i klassen! Vad är det som min rumpa? Nej! Vad fan? Ni era jävla... Men ta den här istället, Pansack. Jag trodde inte, din jävel. Du ska dö. Hit den. Jaha. Utsprut! Jag såg så ni har bytt min snopp, va? Mot en dildo? Spring, vi måste fly! Kom hit så jag kan rövknulla er! Hur gör vi nu? Titta! Det är en sån! Vi fångar den och äter! Kom hit, lilla bajs! Ditt jävla ollonkuk! Hoppa med sparman! Jag fick dig! Lägg den här golfkuken! Splitta igen! Den kan hoppa! Utsprut! Vi byter ut den mot golfkuken! Kul idag, bajs och korv och kiss och bajs! Nu ska vi slå! Tack så! Träffa, kram upp! Punghåret ska stå! Flytta åt vänster! Det här borde bli rakt! Vad bra! Skaka! Skaka rumpan! Stå still! Slut! Du ska få! Ner med dig! Hoppa ner! Kom tillbaka, lille boll! Du ska få det! Kom tillbaka! Nu! Kolla vad vi hittar, Pungsack! Den är fin! Ge hit farfars båt! Den är min nu! Men det var vi som hittade den, Pungsack! Han går rakt över fälla! Dra för allt vad du kan! Nu ska han dö! Blev
Kom hit, jævla boll! Ja, jeg tar deg. Nå skal du få. Inte visste jeg at du var så full. Kom tilbake! Jeg skal få det! Utsprut ganger tre! Attack! Flygande baller! Nej, men det var det jag då. Hejsan! Hejdå! Bögjävel! Nu ska du bli skadad! Titta nu! Öden fly... inte själv! Oj! Vad håller ni på med? Förstör mina klubbar, va? Smash! Oj då! Nej! Pungsäcken ska döda, döda, döda. Knattjävlarna äger dig, ha. Oj, ja, ni ska få jag bli så. Jag tar den här! Ducka killar! Åh, jag sitter fast! Åh, nej! Vänta! Det är inte sluten! Kom tillbaka! Nej, sluta! Nej! Fuck off and die. Du är för ful för mig. Och din morsa går för en hundring. Du sa det rakt i mitt face. Vad vill du ha? Baby, jag står här som en nördig mål när förundring. För jag vill vara i din space.